anledningen till att jag sökte mig till Karolinska, det är ju just för att man får den här vidden och bredden och att det finns så mycket och det finns så mycket in-house med alla utbildningar och utvecklingsmöjligheter och sen den här enorma kunskapen som finns när man jobbar på ett universitetssjukhus. Hej, jag heter Gabriella Kalodimos. Jag är omvårdnadschef på GAVA Infektion inom tema åldrande. Det bästa med att jobba här, det är mina medarbetare, eller mina medansvariga som man ska säga. De är ju verkligen guldvärda. Och vi har roligt här. Och ibland är det tufft, men vi klarar ut det bra. Nej, varför jag sökte mig till Karolinska, det är ju för att komma till tema åldrande också. Att få vara en del i att ta hand om den multisjuka sköra äldre. Och det här var ett fokus med just då infektionspatienter och akutsjukvården som jag tyckte var väldigt intressant. Det finns ingen annanstans och att vi jobbar mycket med att försöka korta vårdtiderna för våra äldre. Och att de inte ska tappa några funktioner under sin vårdtid här hos oss.